Ha? Ja. Du sa det feil? Nei da. Du kjører av på en annen vei også. Balta. Det er her det begynner personlig. Får du kvittering også? Den sist. Ja, oliven kväll och så vad fanns det? Nej, jag ska bo till dig. Kå, jag tog fasen till igen. Satt du den ner? Vad jävla fot upp, ja. Sådär. Jag råkade redan jag tänkte att jag får bygga alla andra rosa. Ja, shit, va? Om och upp. Nej, jag vet inte. Ja, fin är det. Graveyard.
fint, men her har folk fulgt et for langt. Nei, her må det lov å gå ut i, sant?